Feliz. Feliz. Här kommer det svenska. Jag heter Perla Bjurenstedt och har i 40 år rest runt på skolor i Sverige för att sjunga och prata om att vi tillsammans kan göra världen lite bättre. Inte bara bland kompisarna i skolan utan att vi också kan göra schyssta saker för barn i andra länder. Genom Läkarmissionens aktion Julklappen har vi en stor möjlighet att göra just detta. Häng med mig på en resa till Moldavien dit en del av era julklappar har skickats. Moldavien är ett av Europas allra fattigaste länder. Tidigare var man en del av det gamla Sovjetunionen, men sedan 1991 är man ett eget land. Det bor 3,5 miljoner invånare i landet och i huvudstaden Chisinau lever det cirka 1 miljon. Under mer än 15 år har Aktion Julklappen, tack vare er elever och pedagoger, kunnat skicka iväg hundratusentals julklappar till barn i Rumänien, Georgien, Ukraina och Moldavien. Alla paket innehåller samma saker, bland annat ritblock och kriter, reflexer, lite godis, tandborste och tandkräm. Att det är likadana prylar i paketen gör att det inte behöver bli någon avundsjuka mellan barnen. Vi lämnar Chisinau och åker vidare ut på landsbygden till en mindre stad i södra delen av landet. Här, i en gammal nedlagd fabrikslokal, har det samlats ett stort gäng barn som nu väntar på att vi ska komma med julklappar. Det är en god känsla att få dela ut paketen till barnen när man vet att de slogs in i Sverige av er tjejer och killar med mycket kärlek och omtanke. Titta vad jag hittar på min resa i Moldavien. En låda med julklappar från Kompassen på Öckerö som jag besökt så många gånger. Mikaela och hennes familj kunde inte komma till samlingen i fabriken, så vi åkte hem till henne istället. Lite blyga men väldigt glada och tacksamma tog man emot presenterna. Och lillebror fick såklart sitt paket när han vaknade. Många familjer är väldigt fattiga och ofta lite pengar att köpa mat för, och därför har man egna djur. Mikaelas familj har en ko som ger mjölk och höns som värper ägg. Nu har vi kommit fram till staden Balti i norra delen av landet, nära gränsen till Ukraina. I den här skolan tänker jag sjunga med barnen. På andra ställen i världen har jag försökt att få eleverna att sjunga på svenska. Undrar om det funkar här. Do you think you can sing with me? This will be tough. I want you to sing in Swedish. Я хотел бы, чтобы вы пели на шведском языке. I will learn you. No, no. Я вас научу, это не трудно. No problem. Нет проблем. Нет проблем. So I sing some words. Я буду петь некоторые слова. And then you sing after me. А вы будете петь другие слова. Слушайте внимательно. Nu så ska vi sjunga. Nu så ska vi sjunga. Nu så ska vi sjunga. I first. Look at me please. Vänner, vi ska vara vänner. Vi ska vara vänner. Jag har genom åren träffat många barn som har berättat för mig att man vill vara med och hjälpa andra barn i världen som har det svårt. Men så tycker man att man är för liten, och vad betyder det som jag gör? Men vi vet ju, ingen kan hjälpa alla, men alla kan hjälpa någon. Och det är ju här som Aktion Julklappen kommer in.
Känslan av att kunna hjälpa någon och den stora glädjen när ett barn öppnar ett paket från just dig. För många den enda julklapp man får, den glädjen är ju helt fantastisk. Vi vill säga ett stort tack till er som varit med och slagit in paket genom åren. Och om din skola, din klass inte varit med tidigare, finns det alla möjligheter att hänga på nu och i framtiden. För så här är det ju faktiskt. Vår värld blir vad vi gör den till. Tusen tack! Vi kan vara